بستخدم ده فنكون اي اللي كمان سوري اي اللي كمان اف اوف اكس نروي هار اي بريم اللي كمان 2x سبتر ما ات اصو اي اوف 4 نار اي اوف 4 اللي كمان نول اوكي سو اي primitive function serve 2x upon 2 divided by 2 subtract by x divided by c serve for enclare v serve x upon 2 then har blir f subtract by x divided by c this can be använda det här vill korrekt då serve när x är 2 serve 4 subtract by 2 divided by c är lika med 0 Där är 2, och där med c är lika med 0. Subtraherar vi båda led med 2. Så har vi c är lika med negativ 2. Nu har vi i är lika med x upphöjt till 2. Subtraherar med x, subtraherar med 2. Så vi tittar på b. Ser vi i prim är lika med 1 dividerar med x upphöjt till 2. När i av 2 är lika med 1. Vi skriver om på det sättet att x blir täljaren så har vi x upphöjt till negativ 2. Nu har vi primitiv funktion blir x upphöjt till negativ 1 dividerat med negativ 1 plus c. Förenklar vi i är lika med negativ 1 dividerat med x. Den här är negativ så den måste gå ner. Och vi har ett negativ, det är därför vi har negativ där. C. Nu har vi det här villkoret. Vi har negativ 1 dividerat med 2. Och därmed C är lika med 1. Och där har vi båda led med en halv. En halv. Så den här är 0. C är lika med 1 och ett halv eller 1,5. Så vår primitiv funktion, eller i av i, är lika med negativ 1 dividerat med x, är därmed 1,5.